har ju börjat från grunden i den här bibelskolan. Per-Arne har gått igenom rättfärdiggörelsen och jag går igenom de olika grunderna i tron. Och förra gången så tittade vi på två av grunderna och vi ska fortsätta idag. Så går man med till Hebreerbrevet kapitel 6, vers 1 står det så här. Låt oss därför lämna de första grunderna av Kristi lära och sträva vidare mot det som hör till fullkomligheten. Låt oss inte på nytt lägga grunden med omvändelse från döda gärningar och med tro på Gud. Med läran om dop och handpåläggning, om de dödas uppståndelse och evig dom. Så här har vi de sex grunderna och om ni var med förra gången så gick vi igenom omvändelse från döda gärningar, vad det innebär. Och vi gick igenom tro på Gud. Vi tittade på Jesu gudom och lite om treenigheten och sådana saker. Och nu ska vi fortsätta med läran om dop som är den tredje grunden. Och vissa biblar säger reningar. Och det är för att det grekiska ordet kan betyda både dop, bad och rening. Jag var inne och tittade här i bibellexikonet precis innan. Och varför översätter man det ibland som reningar och ibland som dop? Ja, det hör ihop. Vi ska titta på detta lite. Vad är dop för någonting? Ofta så tänker vi bara att dop är att man doppar någon i vatten. Men det är så mycket mer än bara doppa någon i vatten. Till exempel inom baptismen så är det vanligt att man lär ut att dopet bara är en symbolisk grej. Men när jag tittar på verserna, jag hittar inte en enda vers som säger att det bara är en symbolisk grej. Utan det är så mycket mera. Och vi ska titta på vad är dop för någonting? Vad innebär detta? Hur viktigt är det att man döper sig? Är det okej om man är spädbarnstöpt men inte har ett dop efter det så att säga? Vi ska titta på de här sakerna. Och jag tänkte vi ska börja titta på Jesus som är förebilden på dopet i Matteus kapitel 3. Det är ganska intressant att Jesus gick och döpte sig. Man kan tänka varför döpte sig Jesus? Vi gick igenom detta förra gången att Jesus är Guds son. Han är Gud inkarnerad, kommen som människa, fullkomlig, aldrig syndat, född av en jungfru. Har inte det här dragenheten till synd som människan behöver. Så varför i hela världen behövde Jesus döpa sig? Jag menar, han hade väl inte behövt döpa sig. Men det står faktiskt varför han döpte sig. Han säger så här i Matteus kapitel 3, vers 13-16. Då kom Jesus från Galileen till Jordan till Johannes för att låta sig döpas av honom. Men Johannes försökte hindra honom och sa, jag behöver döpas av dig och du kommer till mig. Då svarade Jesus och sa till honom, låt det ske nu, för på detta sätt ska vi göra för att uppfylla all rättfärdighet. Då tillät han det. Och när Jesus hade blivit döpt steg han genast upp i vattnet och sed öppnades himlarna för honom och han såg Guds ande sänka sig som en duva och komma över honom. Så här ser vi att Jesus han döptes för att uppfylla all rättfärdighet. En del då menar att Jesus han döptes för att rena vattnet och så här, men det står inte i Bibeln utan det står att han döpte sig för att uppfylla all rättfärdighet. Och vi ser också att när han blev döpt så föll den helige ande över honom. Men vänta nu lite, hade inte Jesus den helige ande? Det står ju i Lukas att han, när han var barn, att han växte sig starkare i anden. Så Jesus han hade ju givetvis anden från början, eftersom att vi har tittat på detta förra veckan, att han är Gud inkarnerad som människa. Så Jesus han hade den helige ande sedan barn, men här så döps han och då faller den helige ande över honom. Och det var först efter också att Jesus hade blivit döpt och den helige ande kom som han började sin tjänst. Innan dess hade han växt upp, han hade gått i templet, han hade varit den han var. Men det var inte tid för honom att fullborda sin tjänst ännu. Så här ser vi att dopet och sen ser vi att andeuppfyllelsen kommer ofta i samband med dopet, även om det inte alltid är så. Men vi ska titta mera på detta. Och det är faktiskt så att dopet är en del av frälsningen. Det står så här i Markus kapitel 16. Det står så här, Markus 16, vers 15-16. Och han sa till dem, gå ut i hela världen och predika evangelium för hela skapelsen.
den som tror och blir döpt ska bli frälst. Men den som inte tror ska bli fördömd. Så här säger Jesus två saker. Du behöver tro och du behöver bedöpa dig så ska du bli frälst. Så han kopplar dopet till själva frälsningen. Han säger inte du ska bara döpa dig så blir du frälst. Han säger inte du ska bara tro. Han säger tro och dop. Så bägge de sakerna. Och kan vi se att det var Jesu lära. Och vi kommer se detta när vi kommer in. Att man hade verkligen, när vi kom in i aposteln. Egentligen skulle man behöva en egen bibelstudie om detta i apostlagärningarna. Hur de döptes i stort sett på en gång. Det var väldigt snabba dop i apostlagärningarna. Om vi får tid så kanske vi tittar lite på det, men vi får se. Men gå med mig till apostlagärningarna. Vad predikade Petrus för någonting? Apostlagärningarna kapitel 2. Pingstdagen hade skett. Den heliga ande hade kommit över dem. De hade börjat tala tungor och folket hade undrat, hur kan ni som är olärda tala våra språk? Vi förstår ju vad ni säger. Och så hade han börjat predika för dem. Och så står det att de hade fått ett stygn i sitt hjärta. I vers 37 så står det så här. När de hörde detta, alltså hela den här predikan som Petrus höll, fick de ett stygn i hjärtat och sa till Petrus och de andra apostlarna, män och bröder, vad ska vi göra? Då sa Petrus till dem, omvänd er och låt var och en av er döpa sig i Jesu Kristi namn till syndernas förlåtelse och då ska ni få den helige andes gåva. Så här ser vi omvändelse och dop. Och sen ser vi att anden skulle komma som en gåva. Så dopet är inte någonting som vi kan hoppa över. Utan det är faktiskt, Bibeln lär att det är en del av frälsningen. Och samma Petrus, han säger så här i första Petrus kapitel 3. Det är samma Petrus som predikar på pingstdagen i sin undervisning. I första Petrus säger han så här i vers 20 och 21. Första Petrus 3, vers 20-21. De som en gång i tiden var olydiga, den gången när Gud tålmodigt väntade i Noas dagar medan arken byggdes, i den blev några få, det vill säga 8 personer, frälsta genom vatten. Efter denna förebild blir också vi nu frälsta i dopet, som inte innebär ett avläggande av köttets orenhet utan en bön till Gud om ett gott samvete genom Jesu Kristi uppståndelse. Så här ser vi, här pratar han om gamla testamentet, här pratar han om Noa. När syndafloden kom så var det ju 8 stycken, var Noas familj, de gick in i arken. Den arken, det är en bild på räddning, eller hur, det är en bild på Jesus Kristus. Att de som är inne i arken var de som blev räddade. Och så står det att de blev frälsta också genom vattnet. Så det var inte bara att de var i arken, det var också genom att de gick genom vattnet. Och så kopplar han det här till dopet. Att nu blir vi frälsta i dopet som inte innebär ett avläggande av köttets orenhet. Det vill säga, han säger här att dopet handlar inte om att du tvättas rent i det yttre. Det är inte som i gamla förbundet så var det en yttre rening. Du gick och tvättade, du gick och tvagde dig innan du skulle gå in i templet, innan du skulle utföra olika offer. Och de här olika tvättningarna och baden, det tog bara bort det yttre orenheten. Och Petrus som är jude, som har lagen i åtanke, han säger här att det nya dopet i det nya förbundet är inte att köttet blir lite renat till det yttre. Utan det är en bön om ett gott samvete i jag tror folkbibeln så tycker jag det står bättre, det står en bekännelse genom Jesu Kristi uppståndelse. Så att det är, här ser vi att det är tro, eller hur? Bekännelse. Här har vi tron med i bilden och sen har vi dopet. Samma som Jesus lärde, den som tror och blir döpt, han ska bli frälst. Så här har vi ingen motsägelse. Jag vet att de som döper spädbarn, de brukar bara ta den här versen och säga, titta här, du blir frälst i ditt spädbarnsdop. Men nej, för att de har ingen tro. Man måste ha tro också. Den här versen tar inte bort tron ifrån det hela. Eller hur? Det står här, utan en bön till Gud om ett gott samvete. Står det i min översättning. En bön till Gud är någonting som innebär att du har en tro, eller hur? Och i gamla förbundet så ser vi det här. Jag ska visa lite med det här med reningarna. Om vi går till tredje Mosebok.
så kan vi se att det var så här yttre reningar. Och det här är förebilder egentligen på det nya förbundet. För han som skrev i brevet, vi läste det att det stod dop, men vissa översättningar säger reningar, men det grekiska ordet kan betyda bägge, för att det har en koppling till gamla förbundet. Och det intressanta är att i min nybibel här så står det i Hebreerbrevet 6 så står det skillnaden mellan reningar och dopet. Det står inte så i grekiska, men den här nybibeln har valt att översätta det så, och jag tycker det ändå fångar så bra vad det handlar om. Bara ett exempel, det finns hur mycket som helst då. Jag skulle kunna prata 3 lektioner om detta, men jag har bara en lektion på detta. Så att, så här, 3 Mosebok kapitel 17, vers, vi kan läsa från vers 15. Var och en, israelit eller utlänning, som äter köttet från ett självdött djur eller från ett djur som dödats av ett rovdjur, måste tvätta sina kläder och bada och förbli oren till kvällen. Därefter är han ren. Men om han inte tvättar sina kläder och badar är han skyldig och får ta sitt ansvar. Så här ser vi det yttre som låg i gamla förbundet med tvättade. Om du rörde vid djuret så var du oren. Och det sättet du skulle bli ren på, det var att tvätta dina kläder och sen bada. Eller hur? Så det här är förebilden på dopet. Gamla förbundet var det så. I det nya förbundet så är det någonting annat. Sen har vi andra kungaboken, som jag tror också är en referens till dopet. Det här handlar om Naaman. Ni kanske känner igen den berättelsen. Mm. Naaman, han hade fått spetälska. Mm. Och spetälska, det är ju en symbol på synden, eller hur? Mm. Det var någonting orent. Mm. Och så kommer han ju till profeten, till Elisa, och vill bli ren. Andra kungaboken, kapitel 5, vers 9. Naaman kom med sina hästar och vagnar och stannar utanför Elisas hus. Elisa skickade bud till honom att han skulle gå och bada i floden 7 gånger. Då skulle hans hud bli frisk igen och han själv bli ren. Men Naaman blev arg och for sin väg. Jag tycker att han minstone borde ha kommit ut och ställt sig där och åkallat Herrens, sin Guds namn, sa han. Jag hade väntat mig att han skulle stryka på min hand, med sin hand över det sjuka stället och bota spetälskan. Är inte floderna i Amanna och Parpar i Damaskus bättre än alla vattendrag i Israel? Om det är floder jag behöver kan jag bada hemma och bli ren. Sedan for han ilsken därifrån. Men hans tjänare gick till honom och sa: min fader, om profeten bett dig att göra något svårt skulle du ha gjort det, eller hur? Därför borde du också lyda honom nu när han säger att du ska göra något så enkelt som att gå och bada för att bli frisk. Naaman gick då ner till floden Jordan och doppade sig där 7 gånger, precis som gudsmannen har sagt åt honom. Hans hud blev helt återställd som ett litet barn och han blev ren. Det här är ett förebild på det kristna dopet. Att man blir av med någonting gammalt, eller hur? Man har det gamla livet, man har synderna och nu ser bort med alltihopa. Vi har även Johannes kapitel 9 där vi ser, som jag också tror är en förebild på dopet, att dopet inte bara är någonting symboliskt som man gör, utan det sker faktiskt någonting i dopet. Det är en övernaturlig grej där Gud verkar i dopet. Johannes 9. Vers 1. Och när han gick vidare såg han en man som var född blind, och hans lärjungar frågade honom och sa: Rabbi, vem syndade, denne eller hans föräldrar, eftersom att han föddes blind? Jesus svarade: varken denne eller hans föräldrar har syndat, utan detta har skett för att Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Jag måste göra hans gärningar som har sänt mig medan det är dag. Natten kommer då ingen kan arbeta. Så länge jag är i världen är jag världens ljus. När han hade sagt detta spottade han på jorden och gjorde en lera med saliven, strök leran på den blindes ögon och sa till honom: gå och tvätta dig i dammen Siloam, som betyder utsänd. Han gick då iväg och tvättade sig och kom tillbaka seendes. Så här har vi återigen tvättning. Han fick tillbaka synen när han gick och tvättade sig. Så det här är de yttre reningarna som var i gamla förbundet. Men vi läste ju
i Petrus att i det nya förbundet så är det inte den här yttre reningen. Eller hur? Utan det är någonting mer än så. Och det är en inre rening. Vi läser detta i Apostlarna kapitel 22. Det här är när Paulus han återger vad som hade hänt och han mötte Jesus på vägen till Damaskus. Och om ni kommer ihåg berättelsen så var det ju en lärjunge som hade fått en syn att han skulle gå till Raka gatan och möta en man som hette Saulus. Och där så mötte han Saulus och så döptes Paulus, eller hur? Vad som inte står i den texten är vad Ananias sa. Men Paulus säger här vad han sa i kapitel 22, vers 16. Det här är Ananias som säger till Paulus. Och nu, varför dröjer du? Stå upp, låt dig döpas och tvätta bort dina synder. Och åkalla Herrens namn. Så här ser vi att när man döps så begravs de gamla synderna, eller hur? Det tvättas rent, det blir begravt det gamla. Det är därför det är så många människor som har döpt sig, som jag har pratat med, som säger att efter de har blivit döpta så kände de sig så rena på insidan. De kände sig rena och fridfulla. Varför? Därför att man begraver det gamla livet. Så det spelar ingen roll vad man har gjort fram tills man är döpt. Allt det där borta, ner i vattnet, och så uppstår man till någonting nytt, eller hur? Så det är väldigt tydligt att dopet är inte bara något symboliskt. Utan det är verkligen någonting som händer, det är en begravning. Vi kan kolla i Kolosserbrevet kapitel 2. Kolosserbrevet kapitel 2, vers 11-12. I honom har också ni blivit omskurna med en omskärelse som inte sker med händer, utan med Kristi omskärelse, då ni avkläddes köttets syndakropp. Okej, okay. Hur blir vi omskurna? Hur blir vi avklädda köttets syndakropp? Jo, vi läser vidare. När ni blir begravda med honom i dopet, i vilken ni också med honom är uppståndna genom den tro som Gud verkar, som uppväckte honom från de döda. Så i gamla förbundet så var det omskärelse på bebisar när de var 8 dagar gamla. Men så är det inte det nya förbundet, utan då är det en ny omskärelse. Och den sker när vi blir begravda med honom i dopet. Vi begraver de gamla synderna, blir begravna i vattnet. Så det är fantastiskt, eller hur? Det är egentligen väldigt glatt budskap. Jag menar, folk går runt och de är så deprimerade och de har sina liv. Och hur ska jag kunna bli fritt från det här? Tro på Jesus och låt dig döpas. Så är problemet löst. Hebreerbrevet kapitel 10, vers 22. Står det så här. Det här handlar också om dopet. Hebreerbrevet 10, 22. Så låt oss gå fram med uppriktigt hjärta i trons fulla visshet. Med våra hjärtan renade från ett ont samvete. Med kroppen tvättad med rent vatten. Det handlar också om dopet. Kroppen blir tvättad med rent vatten. Det inre tvagningen. Inte det yttre som det var i gamla förbundet. Som har gamla livet bort med det. Men sen är det så mycket mer också med dopet. I dopet så står det att man förenas med Kristus. Romarbrevet kapitel 6. Vers 3 och 4. Eller vet ni inte att alla vi som blev döpta till Jesus Kristus, vi blev döpta till hans död. Vi är alltså begravda med honom genom dopet till döden, för att så som Kristus blev uppväckt från de döda genom faderns härlighet, så ska också vi vandra ett nytt liv. För om vi blivit förenade med honom i en lika död, ska också vi vara det en lika uppståndelse. Så som vi vet så dog Jesus på korset. Och efter 3 dagar så uppstod han. Och här så står det att i dopet så blir vi förenade med detta. Alltså hans död blir våran död. Hans uppståndelse
kommer en dag att bli våran uppståndelse. Vi blir uppståndna här och nu, står det, till ett nytt liv. Det är det nya livet som vi har. Och sen står det i vers 5 här att vi ska också få del av hans, alltså den fysiska uppståndelsen. Och det är när de döda uppstår. Och det här kommer vi gå igenom nästa gång på bibelskolan. De dödas uppståndelse. Så här ser vi återigen att dopet, det är en förening med Jesu Kristi död och uppståndelse. Det är inte bara något symboliskt, eller hur? Galaterbrevet 3, vers 26-27. För ni är alla Guds barn genom tron på Jesus Kristus. Vad sa Jesus? Den som tror och blir döpt ska bli frälst, eller hur? Så läser vi vers 27. För så många av er som har blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Här har vi det som vi läste i Romarbrevet, eller hur? Att man blir förenad med honom i dopet. Så här har vi återigen tro och dop, eller hur? Vi ser detta genomgående. Vi ser inte bara tro och inte heller bara dop. Så att det är viktigt att man döper människor. Vi har ju den här församlingen, det står på vår hemsida att vi är inte med i något samfund, står det. Sen står det, men vi samarbetar, fritt citerar, vi samarbetar med församlingar som döper troende. Och det är viktigt att vi tror att det måste först vara en tro innan man kan bli döpt. För att alla de här sakerna vi läste här, det är helt meningslöst om man inte har en tro. Om du bara går och döper någon. Om du bara går och döper dig men inte har en tro. Inte kommer Jesus göra, inte kommer du iklä dig Kristus som du står här. Inte kommer du bli förenad med hans död och uppståndelse. Inte kommer ditt gamla syndaliv bli begravet bara för att du går och döper dig. Och det är det här som är problemet till exempel med spädbarnsdopet. Jag är inte emot att man döper barn om barnet i sig har tro. Om barnet är tillräckligt gammalt för att ha en tro. Men spädbarn, de har ingen tro. De är spädbarn. Man bara doppar dem, man skvätter lite vatten och så säger de, nu har du en plats i himlen, nu är du frälst. Och det här är jätteproblematiskt, den här läran. Den uppstod någon gång på 200-talet. Den tidiga kyrkan hade inte, vi kan inte hitta den här läran. Jag har tagit med mig här, jag kan till och med läsa lite, Justinus Martyren. Det här skrivet år, han dog som martyr år 165. Jag kan läsa vad han säger om dopet här. Det här är alltså någon gång 150-160-talet. Så säger han så här. Sidan 91 i den här boken. Alla vi som är övertygade och tror att det vi lär och säger är sant och lovar att de som kan leva i enlighet med vår lära, de undervisas om hur de under fasta ska be och bönfalla Gud om förlåtelse för sina tidigare synder under det att vi ber och fasta tillsammans med dem. Därefter för vi dem till ett ställe där det finns vatten. Så här ser vi, de tror. De till och med fasta. Jag menar, kan en bebis fasta? Kan en bebis undervisas och bekänna sina tidigare synder? Därefter för vi dem till ett ställe där det finns vatten och så föds de på nytt. På samma sätt som vi blir pånyttfödda. De tar nämligen ett bad i Guds, alltets, faderns och herrens, vår frälsares, Jesu Kristi och den helige andens namn. Den som står längre, den som väljer att låta sig födas på nytt och har ångrat sina synder får därför där han står i vattnet Guds alltets faders och Herrens namn nämnt över sig. Så här ser man att han talar om ett aktivt val. Han talar om att de skulle fasta innan och de skulle, det står inte i Bibeln att man behöver fasta innan, men de bekände sina synder. Så det här utesluter fullständigt all form av spädbarnsdop. Spädbarnsdopet började komma successivt. Då man började först så läser vi, när man läser de allra tidigaste så ser man vad det står ungefär som Justinus säger och Didache säger att man hade en bekännelse om man fastar och så vidare. Men sen så började det komma sponsorer någon gång på 200-talet, så började man med sponsorer, det vill säga om barnen inte kunde de här grejerna så skulle man ha en förälder som skulle vara någon form av sponsor och göra det åt dem. Och det började någon gång, det fanns en kyrkofader som hette Tertullian, han skrev emot att
på 200-talet så skrev han, men han tyckte inte det här var en bra idé. Han säger vi måste vänta tills de själva kan fatta ett beslut. Och han berättar att det fanns spädbarnsdop, började där då, någonstans i Nordafrika. Och sen har det spritt sig mer och mer. Och sen så gick det ännu steget ännu längre från att det var sponsorer, så gick man steget fullt ut och döpte spädbarn. En kyrkofader som heter Cyprianus började propagera för att i gamla förbundet så ser man att de omskar efter 8 dagar. Varför kan inte då vi döpa bebisar när de är 8 dagar gamla? Och sen ser vi hur man har hållit fast vid den traditionen i kyrka efter kyrka. Ortodoxa kyrkan, katolska kyrkan, lutherska kyrkan, metodisterna, presbyterianerna etc. Men tack och lov så har det funnits väckelserörelser genom tiderna som har trott på troende dop. Per-Arne lyfter fram i Inga andra gudar rörelser som trodde på troende dop. Det har funnits genom kyrkans historia och jag upptäckte att det fanns rörelser som han inte ens har nämnt i den boken. Till exempel på 600-talet, 700-talet någon gång så fanns det en rörelse någonstans i Tjeckien som döpte troende bara. Och sen här i Sverige så säger man ofta, ja men din lärare, det du säger Josef, det kom på 1800-talet genom baptismen. Nej, det fanns tidigare. Det fanns en som heter Thomas Leopold till exempel som levde på 1700-talet som satt fängslad här borta i Bohus fästning för de som är från Bohus. Bohus fästning, där satt han i en fängelsehåla för att han predikade bland annat troende dop och han trodde på profetia och andens gåvor. Det var på 1700-talet och jag är säker på att det finns massa rörelser genom tiderna. Men problemet har varit att det bränns ofta för man är så kallad heretiker. Så har skrifterna bränts och det har inte bevarats, men det finns. Och jag tänkte bara vi ska titta lite på här i apostlarna så ser vi att man döpte någon som hade tro. Apostlarna kapitel 8, vers 12. Men när de trodde på Filippus som predikade evangelium om Guds rike och Jesu Kristi namn, lät de döpa sig både män och kvinnor. Män och kvinnor. Inga barn, inga spädbarn. Så det innefattar de som hade en tro, eller hur? Vers 36-38, samma kapitel. Och medan de färdade här när Filippus predikade för etiopiska hovmannen. Och medan de färdades vägen fram kom de till ett vatten. Då sa hovmannen, här finns vatten, vad hindrar att jag döps? Alltså på något sätt måste ju Filippus ha berättat om dopet när han har presenterat evangeliet och vägen för honom, eller hur? Som att han ställde den här frågan. Vers 37, som du antagligen inte har i din bibel, men ofta en fotnot längst ner. Då sa Filippus, om du tror av hela ditt hjärta ska det ske. Och han svarade och sa, jag tror att Jesus Kristus är Guds son. Så Filippus säger att du måste tro och han svarar, jag tror. Han säger inte här, du kan ha en sponsor eller jag kan döpa dig och sen senare om du kommer till tro. Nej, han säger, om du tror. Vers 38. Och han befallde att vagnen skulle stanna och de steg båda ner i vattnet. Både Filippus och hovmannen och han döpte honom. Så det är uppenbart att Filippus hade en tro. Och han säger ingenting här, ta med dina barn. Ta med dina spädbarn så döper vi dem också. Ingenting sådant. Apostlarna kapitel 16. Vers 30-34. Här är Paulus som har predikat evangelium. De hade kastat ut en spådomsande bland annat och sen ja, hade de hamnat i fängelse och sådana saker. Och det hände massa grejer. Så står det så här i vers 30. Och han förde ut dem och sa, herrar, vad ska vi göra för att bli frälst? Det är alltså någon som frågar Paulus detta. Då sa de, tro på Herren Jesus Kristus så blir du och ditt hus frälst. Aha, ditt hus blir frälst. Dina barn, dina spädbarn, säger man då. Men så läser vi vidare. Och de talade Herrens ord till honom, till alla de som var i hans hus. Och samma timme, alla som var i hans hus. Ja, men det är bebisarna också då, de också då. Och på samma timme på natten tog han dem till sig och tvättade deras sår. Och han och alla sitt folk lät genast döpa sig. Så säger man, ja men titta, de döptes allihopa. Här har du beviset. Här har du spädbarnsdopet, säger man. Okej, vi läser vers 34.
Sedan förde han dem till sitt hem och satte fram mat åt dem och gladde sig över att han med hela sitt hus hade kommit till tro på Gud. Ah, här har vi de hade kommit till tro. Så de som var i hushållet var de som hade kommit till tro. Du vet, ett hushåll, visst kan det finnas en bebis i ett hushåll, men det står att de hade kommit till tro. Jag har ett hushåll, jag har ingen bebis hemma. Och många av er har ett hushåll och ingen av er, vad jag vet, här har en bebis hemma. Så bara för att det står hus betyder inte att man döpte bebisar, eller hur? Sen har vi Apostlarna kapitel 18, vers 8. Men Crispus, föreståndaren för synagogan, kom till tro på Herren med hela sitt hus. Och många korintier som hörde honom kom till tro och lät döpa sig. Så här ser vi att hela huset kom till tro. De kom till tro. Det innebär att man hade en aktiv tro. Det var ingen förälder eller någon sponsor som sa att den här bebisen han tror. Nej, utan det var att hushållet verkligen kom till tro. Jag har bättre förståelse för det här med hushåll som har bott i ett fattigt land. När jag bodde på Filippinerna för hus. Alltså, där kan det bo ett hushåll. Det kan vara både mormor och morfar. Det kan vara tjänarinnor, tjänare, arbetare. Alltså, det är så mycket som kan innebära hus. Vi tänker ofta utifrån svenska modeller, men om man har bott i den här typen av kultur så förstår man mycket mer vad det här innebär. Men ändå så stör man sig på de här få sakerna och så säger man, ja men titta, vi döper bebisar. Och jag tror att det här med spädbarn, om jag vore djävulen och jag läser i Bibeln, den som tror att bli döpt ska bli fäst, då skulle jag vilja attackera det där. Ja, men då ändrar vi lite i dopet och behöver vi döpa spädbarn. Och så inbillar vi folk att om de bara har ett spädbarnsdop så är allting okej. Okay. Men jag vet att det här är en villfarelse. För att det är så många jag har pratat med som har ett spädbarnsdop. Som säger att efter de blev döpta så insåg de hur sataniskt spädbarnsdopet är. Och hur farlig den läran är. Det var en man, jag minns, jag hade e-postkontakt med honom och så skrev han, ja, jag är så glad Josef, men jag är lutheran. Så. Jag har mitt barndop. Tog ett år. Sen döpte vi honom. Och han insåg ju hur galen den här läraren är efter han hade blivit döpt. För det sker saker i dopet som vi har sett. Vi har ju en broder i vår församling, han berättade när han var på Vision Sverige att när han döpte så kom den helige ande över honom. Och nästan det första han gjorde var att han började predika på gatan. Han fick kraft ifrån ovan. En annan syster, jag var på ett ställe och predikade, så träffade han syster där. Och hon sa till mig att innan hon hade sån här spädbarnsdop. Men hon kunde inte riktigt segra över synden. Men sen när hon döpte sig så märkte hon att hon fick kraft. För anden kom över henne och fyllde henne. Och jag tror att många som inte döper sig, de missar de här sakerna. Jesus han döpte sig och sen kom den helige ande. Visst, man kan få den helige anden då, en del får anden före dopet. Vi kommer titta lite på detta nästa lektion. Men det generella mönstret som Gud arbetar efter är att han är dop. Där man begraver det gamla och sen kan anden komma. Och det är ofta så det sker i de flesta fallen. Och det här med dop, vi ser verkligen att det var någonting som var väldigt, väldigt viktigt i apostlagärningarna. Låt oss titta på Paulus. När han döpte sig. Det står så här i Apostlagärningarna kapitel 9. Kan jag ta från vers 17. Och Ananias gick iväg och kom in i huset och han lade sina händer på honom och sa, Broder Saul, Herren Jesus som visade sig för dig på vägen när du kom har sänt mig för att du ska få din syn tillbaka och bli uppfylld av den helige ande.
och genast var det som om fjäll föll från hans ögon och han fick sin syn tillbaka och omedelbart stod han upp och lät döpa sig. Och sen intressant nästa vers. Och när han hade fått mat fick han nya krafter. Och när han hade fått mat fick han nya krafter. Så han gick först och döpte sig och sen åt han. Så härifrån kommer väl de tankarna antagligen att man ska fasta innan dop. Men det står ingenstans i Bibeln att man ska göra det. Men fasta i allmänhet är ju att ofta kanske ofta ingår när man omvänder sig ibland. Så att det är väl... det är väl därför Justinus och de här säger det. Men det är intressant hur Paulus såg på dopet. Genast gick han upp och döpte sig. Och sen åt han och fick nya krafter. Man hade en helt annan syn på dopet än vad vi ofta har idag. Jag säger inte att man ska heller förhasta dop heller. Det är inte det vi pratar om. De visste Paulus, han kunde ju antagligen lagen. De kunde gamla testamentet, de förstod de här sakerna. Och de hade en förståelse av de här sakerna och därför så lät de döpa sig. Man bör ju ändå ha någon form av undervisning och så här innan man döper sig. Så att man inte bara döper folk på en gång. Men det är i alla fall, det här är vad Bibeln säger. Den som tror och bli döpt ska bli frälst. Och vi ser detta genomgående. Och därför så är det viktigt att vi står fast vid troende dopet. Och att om man har ett bebisdop så behöver man döpa sig. Ett riktigt dop. Ett troende dop. Jag minns när den här kronprinsessan Victoria döpte Estelle. Och jag satt och tittade lite på det där på tv. Så var det prästen döpte den här Estelle och så sa prästen att nu har du en plats i himmelriket, nu är du frälst och så vidare. Och så hällde han lite vatten. Jag satt och tänkte... Och sen ibland så hör man ju lutherska präster, de säger så här när folk tvivlar mycket och de märker inte andens verkar i dem. Och så säger prästen till dem, men tänk på ditt spädbarnsdop. Det står ingenstans i Bibeln att vi ska tänka på vårt spädbarnsdop, eller hur? Vi ska tänka på Kristus och den dagen vi tog emot honom. För det är viktigt att vi har en tro och sen låter vi döpa oss. Inte andra hållet. Amen. Nu tar vi, du har den fråga där. Nej, vi är klara. Du tar gärna din fråga. Jag trodde att barnen döpte sig för att... som en rening för att livet ska gå bra eller som beskydd. Men är barn beskyddade typ normalt eller? Alltså barnen tillhör ju redan himmelriket. Jesus säger det att barnen tillhör mig. Och vad som hände mycket inom spädbarnsdopsläran, den är ju egentligen baserad på Augustinus på 300-talet som 3 eller 400-talet. Han började lära ut det här med arvsynd. Att om inte bebisarna, om man inte döps, alltså du föds med så mycket synd så att om du dör som bebis så hamnar du i helvetet. Och det var ingen som lärde så innan Augustinus. Och så då menar han att då måste du döpa dig och du måste renas som bebis. För att annars så hamnar du i helvetet. Tänk om bebisen dör när han är en vecka gammal. Då kommer han brinna för evigt i helvetet. Det var hans lära. Och det var inte vad man lärde innan honom. Det är den katolska kyrkan som lär så. Och de tankarna finns ju, ja, varsågod. Ja, jag tänkte, var det inte så också att det var som nöddop just därför? Precis, precis. De dör, så. Precis, och det kom ju någon gång på 200-300-talet där man började med nöddopen. För det var så många som blev martyrer och så tänkte de, hur ska vi göra då med alla dessa barn som dör? Ja, vi döper dem snabbt. Så hinner de se så att de blir frälsta. Men som jag visade här så, det var inte sådana tankar du hittar före det. Den här ironiskt nog är utgiven av spädbarnsdöpare. Vad menas med att när vi döps så får vi ett renas samtidigt? Det är väl mycket för att också att det gamla begravs och då går det väl hand i hand. Alltså, så det är ju när du bekänner dina synder så renar Jesus dig, eller hur?
får du renat samvete. Men sen när man döps så är det som att det gamla bara helt bort med det. Så att då blir det väldigt... Många som döps, de säger att de känner sig väldigt rena på insidan. Att de flesta nickar. Det känns faktiskt som att det gamla är borta. Johan? Ja, det är ju också, tänker jag, en tro som är kopplad till omvändelse. Precis. Det är ju en av grunderna som föregår också. Vi gick igenom det här med omvändelse från döda gärningar förra veckan. Så att, och även tro på Gud. Så det är viktigt att man, dopet också är förenat med att man har en omvändelse. Det står i det i apostlarna, så står det att de, kommer inte ihåg vilket kapitel och vers det, men så står det att de som hade sysslat med häxkonst, de brände sina böcker. Så det var verkligen omvändelse. Mm. Ja. Jag döpte mig faktiskt, jag var hedning under väldigt lång tid, så Jesus kom och pratade med mig och han sa till mig att antingen jag accepterar, jag kan inte gå två vägar, så det bara ett val, och sen kände jag sån stress och sen gick jag och gjorde dop, jag var redan för, och då kände jag, brände, eller jag rev alla mina böcker, allt som hade med häxkonst att göra och kristendom. Amen. Det är så det ska vara. Han förändrade mitt liv totalt. Precis, det är så det är. Och det är därför spädbarnsdopsläran, det blir väldigt farligt. Alltså, för att det blir, man inbillar folk att de allt är väl bara för att du har ditt spädbarnsdop. Men så är det ju inte. Det är ju så. Någon mer fråga? Annars tar vi en paus. Vi ska gå igenom någonting väldigt intressant nästa gång, som handpåläggning. Han mig fött på nytt, med livskraft ifrån Gud. I mitt hjärta har han lagt sitt eget bud. Anden ropar i mitt inre, Abba far. Och min frälsare i himlen ger mig svar. Jag fick följa Jesus ner i dopets grav och har skilts från världen genom detta hav. Främling är jag nu och hör Guds rike till.